Flygskam, alternativa reset och en pandemi som gasade på digitaliseringen. Ja, de senaste åren har flygresorna inom landet minskat med hela 18%. Det kan innebära att flygbolagen tvingas lägga ner de rutter som inte längre blir lönsamma. Utrikesflyget däremot ligger på en stabil nivå. Inrikes ser det betydligt kärvare ut för, och faktum är att under det sista året här nu så har vi sett nedgångar gentemot föregående år. Så där har inte återhämtningen bara stannat av, utan det går till och med tillbaka lite grann. Vilka är skälen till detta? Jag tror att det finns ett antal olika skäl, men några står ju att finna på efterfrågesidan. Vi har efter pandemin valt och vant oss vid att jobba digitalt på ett annat sätt, vilket är av godo. Många dagsresor kan undvikas och så tar man ett digitalt möte istället, positivt. Men sen finns det också en del andra orsaker som jag tror kan ligga bakom. Vi har sett på rätt många olika håll och kanter, både i det offentliga och det privata, att man har resepolicies som i princip förbjuder flygandet. Och det gör man med goda tankar om hållbarhet. Men i själva verket så skulle jag ju vilja se mer resepolicies som stimulerar omställningen. Det vill säga att du flyger fossilfritt och betalar den merkostnaden istället för att förbjuda flygandet. För idag så har efterfrågan sjunkit, tror jag, en hel del beroende på den typen av aktiviteter. Och det kan vara fint, men det som händer är ju då att om efterfrågan sjunker så kommer flygbolagen att anpassa sin verksamhet till den efterfrågan som finns. Och då kommer vi få se sämre frekvenser. En del destinationer kanske står med någon eller någon enstaka flyglinje. Och det är bekymmersamt för Sverige på lång sikt, och när det väl är demonterat så tar det längre tid att bygga upp. Det kommer att bli dyrare att flyga. Så det behövs inte extra pålagor för att flyget ska klara den här omställningen, utan det behövs snarare lite incitament och sen att vi krokar arm allihopa så vi säkrar att vi har ett transportsystem där alla transportslagen kompletterar varandra. En hopslagning av SAS och BRA, vad tror du kommer hända med prisutvecklingen där då, och att konkurrensen försvinner? Nej, men jag tror det vi har sett när BRA och SAS annonserade den här överenskommelsen, så får man väl se det som en ganska logisk konsekvens av en inrikesmarknad som är vikande. BRA är ju ett flygbolag som i allt väsentligt har varit exponerad mot just den flygmarknaden. Och det är klart att har man då dessutom efter pandemin inte varit igenom en rekonstruktion, utan man har varit igenom två rekonstruktioner, då behöver man titta på alternativa sätt att driva sin affär. Och då har man väl kommit fram till att det här är en bättre lösning. För oss och för många regioner ute i landet så är det här kortsiktigt bekymmersamt, därför att det leder till att det blir lite färre frekvenser, en del destinationer får mindre valmöjligheter. Det finns en farhåga om att med lite sämre konkurrens på några destinationer att biljettpriser kan gå upp. Det är nog delvis befogat. På lång sikt så tror jag ändå att Sverige mår bra av en konsolidering av inrikesmarknaden i Stockholm till Arlanda, där du får bättre förutsättningar att skapa en bättre transferprodukt bland annat. Men på kort sikt så är det utmanande, definitivt.